Välkomna hit! Eh, jag ska nu försöka för er presentera det viktiga innehållet i den här utredningen som har sysselsatt mig och ett kansli sedan våren 2015. Den här utredningen, har vi lyckats med utredningen, så har vi dels ökat kunskapsnivån i samhället om hur välfärden fungerar, under vilka villkor den fungerar, vad den genererar för överskott, vad den genererar för kvalitet i olika organisationer, så att vi har den politiska debatten mer fotad på en saklig grund. Vi ska också försöka redovisa lite grann hur systemen ser ut i våra grannländer på motsvarande områden. Och det jag kommer att göra nu vid genomgången av själva utredningen är självklart också att ge en del exempel som jag tycker speglar det som är de viktigaste frågorna. Utredningen har fått namnet Välfärdsutredningen och det är en delrapport, eller huvudrapport är det egentligen, för vi kommer att ge ytterligare ett betänkande till i maj nästa år som framförallt koncentrerar sig på hur vi beskriver kvaliteten i de olika delarna av välfärdsverksamheten. Men den här rapporten har vi gett namnet Ordning och reda i välfärden. Och det är klart att mycket av det vi föreslår hade man önskat att det hade funnits på plats redan kanske för 20 år sedan. Då hade vi haft en lite enklare situation. Det här är den viktigaste delen i uppdraget som vi har. Att säkerställa att offentliga medel används till just den verksamhet de är avsedda för och att eventuella överskott som huvudregel ska återföras till den verksamhet där det uppstått. Det här är skattemedel vi hanterar. Det är skattemedel som vi vill ska användas just till den välfärdsdelen som vi avstår pengarna för. Varför behöver vinstnivån regleras? Jag kommer tillbaka till hur stora summor vi talar om egentligen. Men, Först och främst, stora vinstuttag innebär ju att resurser används till annat än just till välfärdsproduktionen. Det innebär att alternativet är bättre kvalitet, bättre personaltillgång, bättre utbildning på personal och liknande delar. Vi ser också att förtroendet för de offentliga medlen används rätt det är en förutsättning för att vi har en relativt hög skattenivå och också solidariskt finansierar välfärdstjänsterna som är utmärkande, framförallt för de nordiska länderna. Och Medborgarnas vilja att betala skatt riskerar att undergrävas om vi inte gör på det här sättet. Ni vet själva att eh, ofta som lokalpolitiker så möter man frågan att ja, ni får gärna höja skatten med 10 öre eller 20 öre, bara vi vet att skatten går till, eller de här pengarna går till, sjukvården eller till äldreomsorgen. Medborgarna är väldigt måna om det här. Det här direkta kontakten mellan skatteuttag och att den ger direkta effekter också i den viktiga välfärdsproduktionen. Vi pekar också på att vinstsyftet ger felaktiga drivkrafter för verksamheten. Kvalitet. Det är svårt att beställa och följa upp vilken kvalitet som man har i välfärden. Det är väldigt många olika faktorer som ska in i en kvalitetsredovisning. Det blir ju till exempel väldigt lätt att skolan på hela sitt område koncentrerar hela diskussionen på betyg och bortser från alla de andra mål som gäller för skolverksamheten. Det finns risker med att ett företag som arbetar vinstsyftande drar ner på sån kvalitet som är svår att mäta och följa upp. Och risk för att vinstintresset leder till segregering, och vilket jag också kommer att visa att den har gjort till viss del och minska likvärdigheten som ett av målet för samhället, för välfärdssektorn. Och att aktörer kan, som vi säger, cherry picking, eller plocka russinen ur kakan. Den här bilden är intressant. Den är från Gustafsons men fleras utredning. Den visar just det här med hur olika skikt av samhället återfinns i olika delar. Det här är, var finns de privata skolorna, de privata skolorna, som är skattefinansierade. Vilka föräldrar till de eleverna finns? Om vi tittar längst till höger, då är det då den största andelen föräldrar med akademisk bakgrund. 65 procent av de fristående skolorna utmärks av att här har man elever med den här bakgrunden. I den andra ytterligheten, decil 1, där man har föräldrar som har lägst utbildning och kanske Minst känsla och vikt av själva skolutbildningen. Där ser ni att det finns 5 av eleverna i de fristående skolorna. Hade det varit jämnt så skulle det här ha varit lika mycket tvärs över. Var finns då de här andra eleverna? Ja, de återfinns då i de kommunala skolorna. Och vi vet också vad den segregerade kommunala skolan i vissa stadsdelar innebär, att man enbart har att hantera de eleverna som finns i decilen 1 här, de som har störst behov av hjälp och stöd. Och det är klart att om vi funderar ett ögonblick på en skolpeng som ibland är lika och ibland skiljer sig lite grann åt, så kompenserar inte det för den här stora skillnaden mellan behov som behövs för olika elever i olika skolor. Och det här är ju det som bland annat sedan löser ut i, i de bekymmer som, som vi har. Så här ser skollagen Utbildningen ska hänsyn tas till barns och elevers olika behov. Barn och elever ska ge stöd och stimulans så att de utvecklas så långt som möjligt. Alltså med de resurser man har så ska varje elev ges chans att utvecklas så långt som möjligt. Och en strävan ska vara att uppväga skillnader i barns och elevers förutsättningar att tillgodogöra utbildning. Det är väldigt lite vi diskuterar skollagens målsättning. Vi har framförallt haft en samhällsdebatt som har varit väldigt mycket koncentrerad på själva betygsdelen. Vi säger också att välfärden är ju inte en riktig marknad. En riktig marknad, så är det så att jag som kund väljer. Jag är välinformerad. Jag väljer mellan olika leverantörer och jag gör valet mellan kvalitet och kostnad. I det här området så kan man ju undra vem är det som är kund egentligen. Ofta är det kanske kommunpolitiker eller landstingspolitiker som gör en upphandling som är kunden. Eller vem är kund i skolsystemet där det är staten som bestämmer den grundläggande villkoren och ersättningen för själva verksamheten? Så det är mycket som inte stämmer med där, där marknaden har så starka kvaliteter som inte stämmer här. Skolan och vården har som jag sagt tydliga samhällsmål. Vården till exempel säger vi att vården ska ges på lika villkor till hela befolkningen. Och Det är behoven som ska vara avgörande. Den med större behov går alltid före den med mindre behov. Alltså, den typen av samhällsmål stämmer inte riktigt överens med en efterfrågestyrd verksamhet där jag med min betalningsförmåga bestämmer att jag vill ha. det det där och jag vill ha det genast. Medborgarnas intressen är inte bara kundintressen. Och en nöjd elev lika med en välutbildad elev? Självklart inte. Ändå har vi väldigt mycket uppmärksamhet på nöjdhetsindex och liknande delar. Välfärden innehåller en myndighetsutövning som kan påverka vinstsyftet. Betygen är ju just ett exempel på det. Svensk skola har under de sista två decennierna hela tiden presterat bättre och bättre betygsresultat och har varje år sjunkit längre och längre i OECDs kunskapsmätning i PISA-undersökningarna. Och Där har vi då diskussioner om betygsinflationen. Att de som, Har man ett bra betygsgenomsnitt i en skola så är det en bra del i marknadsföringen av skolan. Och Det innebär att det finns ett intresse att redovisa ett bra resultat på skolan och man själv påverkar den delen. Och sen slår det ut att Pisa visar någonting helt annat. Och när det blir en konkurs, när det blir ett betalningsinställande, så får det väldigt stora konsekvenser för de enskilda personerna. Det får självklart samhällskonsekvenser också. Vi kommer ihåg JB-konkursen. Lärarna klarar vid deras lönesättning med hjälp av lönegarantin under sommarmånaderna. Men eleverna som inte hann få ut sina betyg hamnar självklart i stora svårigheter. Minskad mångfald. Vi talar många, Alla vill vi ha stor mångfald och vi vill ha mycket av valfrihet. När skolreformen gjordes på mitten på 90-talet, eller 92-93, så kan vi läsa att ja, några av syftena med det här var att här skulle vi se till att vi fick större möjlighet att välja mellan olika pedagogiska verktyg, olika pedagogiker som olika skolor tillämpade. Vi skulle också få fler konfessionella skolor, tyckte man på den tiden. Och Sen skulle det här hjälpa en del av de nedläggningshotade glesbygdsskolorna som då kanske fick en andra chans, Drevdagens år, om det nu hette de olika skolorna som var aktuella i debatten på den tiden. Det var liksom syftet med den här delen. Och Det vi visar i utredningen är att vi faktiskt har en utveckling mot mindre utav mångfald och mindre utav valfrihet. För det som händer är att ett antal stora koncerner, ofta ägda av riskkapitalbolag, köper upp de mindre verksamheterna. Jag tittade på siffran till exempel så här. Att, att De tio största huvudmännen inom förskolan De tio största driver 247 förskolor. 10 procent av alla barn i förskolan i den fristående förskolan finns i tio stycken företag. Om jag tittar på grundskolan på samma sätt Så de tio största företagen på grundskolan driver 155 stycken grundskolor. Och där finns 20 procent av eleverna i den fristående grundskolan. På gymnasieskolan så driver de tio största bolagen 153 gymnasieskolor. 36 procent av eleverna i de fristående gymnasieskolorna återfinns i tio stycken huvudmän på gymnasieskolan. Vi kan se att de tre största koncernerna inom hela välfärdsområdet står för 40 procent. Utav all omsättning. Omsättningen ligger i storleksordningen 53 miljarder. Om jag kommer ihåg rätt. 44 procent av alla fristående gymnasier är uppköpta av koncerner. 44 procent av alla fristående gymnasier är uppköpta av koncerner. Där finns två tredjedelar av alla elever i fristående gymnasier. Var fjärde elev på de fristående gymnasierna återfinns i en skola, en huvudman som heter Academedia. Var fjärde elev i de fristående gymnasierna finns i en huvudman, en stor koncern. Och var tionde elev i grundskolan, i fristående grundskolan återfinns hos samma huvudman, Akademia. Det här är ju en utveckling som går åt ett annat håll än att erbjuda större valfrihet, erbjuda större mångfald. Vilka vinster gör det de privata företagen inom välfärden? Vinst kan mätas på många sätt och ni som journalister möter ofta hur siffrorna bollas runt när vi talar om olika vinstbegrepp. Rörelsemarginalen inom välfärdssektorn är inte anmärkningsvärt hög. Avkastning på totalt och eget kapital är väsentligt högre. Så här ser det ut om vi tittar på välfärdsföretagen jämfört med tjänstesektorn. Ni ser rörelsemarginalen som är rörelseresultat i förhållande till omsättning. Där den är den högre på tjänstesektorn generellt än vad den är på välfärdsföretagen. Tittar vi på avkastning på totalt kapital så är det ungefär dubbelt så stort på de här välfärdsföretagen jämfört med hur det är på tjänstesektorn. Och tittar vi på avkastning på eget kapital, 27,5 jämfört med 14,3 procent. Alltså ett mycket hög avkastning på eget kapital. Går vi sedan över på det som är det normala sättet som man räknar i företag, avkastning på det operativa kapitalet, det kapitalet som är verksamt just i själva verksamheten, då är det på utbildningsområdet 34 procent. På hälso och sjukvårdsområdet 51 procent. På sociala insatser 71 procent, 71 procents avkastning på det operativa kapitalet. Snitt för den här välfärdssektorn ligger på 47 procent och tjänstesektorn i stort, som vi jämför oss med, ligger på 10 procent. Vad är det som gör att vi hamnar i så väldigt olika nivåer? Ja, den normala tjänstesektorn, den marknadsinriktade tjänstesektorn, där ska jag, om jag vill driva ett företag som säljer tjänster, först investera i den utrustning som behövs, investera i personal som jag anställer och så småningom börja sälja mina tjänster och så får jag in pengar. Det vill säga att jag har ett stort behov av kapital under tiden. På den här sektorn så får jag normalt mina pengar i förskott. Jag får pengarna i förskott som jag ska ha jag för att betala ut löner, betala ut lög, kostnader till, till lärare eller till vårdpersonal. och annat. Det innebär att Min egen kapitalinsats är ytterligt liten. Och Det är ju självklart, när vi har den här typen av avkastning, så är det här en oerhört attraktiv sektor för de som framförallt vill ha bra avkastning på kapital. Det är ju normalt dit som riskkapitalbolag söker sig, för det deras kärna. Hur ska jag investera pengar för att få maximal avkastning på kapitalet? Så söker också en del pensionsfonder och liknande förstås, också för att de vill ha den här avkastningen för det. Men det här leder då till de här bieffekterna som vi kan uppfatta som är lite knepiga för oss. Stora övervinster. Om vi då försöker använda begreppet övervinst, då är det i ekonomisk teori så är det vacken som gäller. Det är så weighted Average Cost of Capital”. Och Det är den procenttalet som man kom fram det är det procenttalet på avkastning som en långivare kräver för att ge lån till företaget. Så att det, och det står Den summan återfinns i alla börsnoterade företags årsredovisning som finns vacken det finns alltid med och redovisas hur den ser ut för det här företaget. För att tala om att man är sund här att man har lätt att låna pengar. Vinst utöver Vacken, över de 10 procenten, det är vad man i ekonomisk teori kallar övervinst. Det är ingenting som vi har hittat på utan det är ekonomiska teorin som kallar det för det. Vi tittade på hur det såg ut för välfärdssektorn mellan 2005 och 2013. Då hade vi 20 miljarder i övervinst under de nio åren. Ungefär 2,2 miljarder per år som var övervinster i den här sektorn. Vi har gjort så att vi har... Nu har jag ett hopp till den andra delen av utredningen. Där vi tittar på hur gör man i de andra nordiska länderna. Och vi har jämfört med Danmark, Norge och Finland. De som har likartade välfärdssystem som finansieras på likartat sätt som vi. Och då kan vi säga att om vi undantar skolområdet så återfinns olika typer av vinstdrivande företag i olika omfattning. En stor skillnad är att den idébuna verksamheten är väsentligt större i de andra nordiska länderna, mellan 10 och 20 procent. Hos oss ligger den på knappt 3 procent och har legat still på det under 20 års period. Ingenting har hänt för som har lyft fram den idébuna delen. Om vi tittar på skolverksamheten, som ger ett speciellt intresse, så kan vi se då att när man då har förbud till vinster, vilket man ju har i alla andra länder utom Sverige, kanske vi är ju lite extrema kan man säga på det området, så är det ju alltid så att även om man har ett vinstförbud så måste jag förhindra att pengar går ut bakvägen och skattepengar går någon annanstans. Danskarna löst det på det sättet att en huvudman får bara vara huvudman för en enda skola. Och I den skolan ska det finnas en styrelse som består av minst fem ledamöter och minst två av de ledamöterna ska vara föräldrar till elever som just då går i skolan. På det här sättet får man en insyn i själva verksamheten och kan se hur pengarna används i det. Ersättningen till danska skolan är 73 procent, direkt ett statsbidrag. Sen får man ersättning per elev för lokalkostnader. Man får ersättning för fritidsverksamhet. Man får ersättning för extra pedagogiska insatser som man gör och liknande delar. Och så finns det också en, en eh, elevavgift på Danmark som ligger någonstans mellan 1500 och 2000 danska kronor. Jag vet inte säkert om den går till mat och och liknande, för att normalt har man ju inte det på skolan, att det får man betala för. På den norska delen, som också har ett vinstförbud, där har man gått en annan väg. Där har man istället gjort så här att varje företag som driver en sån här skola som inte får dela ut vinst, måste varje år lämna in en årsredovisning till den motsvarande till deras skolinspektion. Och den ska vara godkänd utav revisorer och liknande. Och där ska man kunna se att pengarna används på rätt sätt och inte förs över till ägare eller liknande. Där är man väldigt noga och kontrollerar till exempel lönerna på rektorerna. Tar de ut för hög lön, då måste de betala tillbaka pengarna. Har de för dyr tjänstebil, får de betala tillbaka pengarna till staten. En väldigt noggrant kontrollsystem som man då har byggt upp. Det två olika modeller som arbetar med vinstförbud. Men även om man har det så måste man på något sätt se att pengarna används på rätt sätt. Vi har ju haft ett antal olika alternativ som har ålagts oss att titta på. Hur kan vi se till, återigen, att huvuddelen av skattepengar används för det som de är avsedda för. Och att eventuella överskott framförallt förs tillbaka till verksamheten. Alternativ. Vi har tittat på alternativ till vinstreglering. Kvalitetskrav. Vi har tittat på bemanning och bemanningsfaktorer som man kan arbeta med på det här sättet. Och då ska jag tillbaka till den här delen. Om vi tar kvalitetskravsdelen så konstaterar vi att om vi tar kvalitetsdelen så är den svår att beskriva med några få kvalitetskriterier som beskriver vad som är reell kvalitet i själva verksamheten. Om man till exempel skulle leka med tanken att vi låter kvalitetskriterierna vara avgörande för om ett företag får ta vinst eller inte ta vinst och vi har en väldigt svår definierad del om vad är nivåer i olika kvaliteter, då uppfattar vi att vi skulle hamna i en väldigt rättsosäker situation. Dessutom är det så så att vi ska beskriva kvalitetsdelen så kräver det väldigt, väldigt många indikatorer som just nu, det här året, är det som bäst beskriver verksamheten. Men all välfärdsverksamhet kännetecknas av en väldigt stark dynamik. Utveckling på hälso och sjukvårdsområdet, på omvårdsområdet, skolområdet hela tiden är väldigt innovativ. Så att Man utvecklar nya metoder hela tiden. Och om man skulle låsa fast det vid en kvalitetsbeskrivning då skulle man låsa fast utvecklingen, och den skulle motverka innovation och utveckling i själva verksamheten. Dessutom är det ju så att ju mer av kvalitetskriterier vi väljer att gå in i ju mer resurser måste vi ta ifrån den reella kärnverksamheten. Mer utav lärarens tid, utav sjuksköterskans tid ska gå till att dokumentera alla de här olika delarna som vi kräver in på den här delen. Dessutom så att beskriva nationella kvalitetskriterier. Ni kan tänka er själv en omvårdnadsdel, en vårdboende någonstans i Sverige och säga att det här som vi ska bestämma i kvalitet ska vi låsa fast i en lag som ska gälla lika för hela Sverige. Och det ska täcka upp situationen beroende på hur de som bor där vad de har för kriterier för kvalitet. Hur de beskriver vad de vill få ut av stöd och sympatier eller, eller hjälp och stöd i sitt dagliga arbete. Väldigt svårt att göra det, som vi ser det, och känner att det inte har varit en framkomlig väg. Den andra delen som har varit uppe också, som är liknande som den när man säger att vi ska bestämma kvaliteten med hjälp av bemanningsfaktorer. Om vi då återigen leker med tanken att vi ska bestämma nationellt i en lagstiftning hur bemanningsfaktorn ska vara för att den ska vara drivande för bättre kvalitet, då är det väldigt svårt att hitta det. Istället blir ju bemanningsfaktorn lägsta nivån. Man ska minst ha så här mycket personal på nattetid. Man ska minst ha på det här sättet. Och den nivån tenderar ju att sedan bli den nivån som man kommer att arbeta efter, som man hela tiden prövas emot. Och då, återigen, så begränsar det själva utvecklingsdelen som ska driva till en bättre och bättre kvalitet framåt. Och nu till då själva utredningens efter denna korta introduktion. Vi säger så här att för att kunna Bedriv, ta emot offentliga medel så måste man ha ett tillstånd. Det här känner vi igen från den aktuella debatten idag också. Vi säger också att det är bara juridiska personer som ska omfattas av det här. Det kan vara handelsbolag, ekonomiska föreningar, ideella föreningar eller aktiebolag. Men det ska vara juridiska personer. Det finns ett fåtal som är fysiska personer som är aktiva på området som då kommer att vara tvungna att, att styra om sin verksamhet och göra dem till en juridisk person. Och vi säger att Tillstånd ska beviljas nationellt av Inspektionen för vård och omsorg respektive Skolinspektionen. Vi tror inte att det var ett bra att lägga den tillståndsnivån på kommun eller regionnivå. Utan den ska vi se till att vi har en nationell nivå. När man har det tillståndet, då har jag rätten att till exempel konkurrera om ett anbud i kommunen för att driva ett äldreboende. Jag har rätten att vara med i, ett, i en lovverksamhet, lag om valfrihet eller liknande. Så att Jag har inte fått den, men jag har fått rätten att vara med i den konkurrensen. Så först Det, här tillståndet, och det tillståndet är det vi förenar med krav på hur resultatet max får se ut. För att jag kommer tillbaka till hur det ser ut. Vilka är det som omfattas av det här? Ja, på skolsidan så är det förskolor, grundskolor, gymnasieskolor komvux, pedagogisk och omsorg, det som heter barndagvårdare. Vi har också sär, alltså särskolan på gymnasienivå och grundskolenivå. Hälso och sjukvården, men inte tandvården däremot. För det är så är det tandvårdslagen. Socialtjänsten, hela socialtjänstens område, och LSS-delen det innebär att HVB-hem, hemtjänst och äldreboenden, assistans till funktionshindrade kommer in. Men på assistans till funktionshindrade har vi satt en gräns och sagt att den som själv anställer sina ledsagare, sin assistans, den personen omfattas inte av tillståndskravet. Den som själv är arbetsgivare. Men när man utnyttjar, använder ett privat företag eller någon annan part, då måste den parten ha ett sådant tillstånd. Så kommer vi över till då begränsningen av rörelseresultatet. Vi har sagt att det högsta rörelseresultatet ska motsvara statslåneräntan plus 7 Hur har vi kommit fram till det? Jo, då utgår vi från att Vacken är 10 på det här området. Alltså den delen där jag kan låna kapital ifrån. Har jag en avkastning på 10 så har jag inga svårigheter att få lån utav långivare och annat. Då har vi lagt oss på den nivån. Statslåneräntan ligger över period ungefär på 3 Just nu är den låg. Men över en period där vi har jämfört och räknat fram vacken till 10 då har vi statslåneräntan på 3 och då är det 7 utöver statslåneräntan som motsvarar det som är marknadens normala avkastning på sitt operativa kapital. Och så visar vi då hur man räknar ut den här delen också. Och då får man en rimlig ersättning för det kapital som man faktiskt riskar som man investerar själv i verksamheten. Och det här innebär då att huvuddelen av pengarna kommer att stanna i verksamheten. Det som var målsättningen med vår utredning. Det operativa kapitalet, bara för att tala om vad det är, för att det är inte så där alldeles självklart för någon som inte är ekonom, men det är alltså finansi det är Finansiella tillgångar eller de, rörelsetillgångar minus tillgångar minus rörelsesskulder i det operativa kapitalet. Och här talar vi om vad som inte ingår i det operativa kapitalet. Finansiella tillgångar jag äger aktier, jag äger andra bolag eller annat, det ingår inte i det kapitalet. Fordringar hos koncern och intresseorganisationer, räntesnörre och liknande delar ingår inte i det operativa kapitalet. Kortfristiga placeringar gör det inte heller. Inte heller överlikviditet. För man kan tänka sig, om vi har haft SVB-bolagen så kan man göra så att då bygger vi upp det egna kapitalet. Vi tar inte ut det som utdelning, men vi har ett stort eget kapital i företaget. Och Den dagen jag säljer företaget, då frigör jag det kapitalet. För att förhindra den delen så har vi också satt en gräns för överlikviditet. Och I normala börsföretag så ligger det på 10 som Man har sagt att det är den rimliga likviditetsgränsen, att ha 10 av omsättningen i kassa. Och Då har vi satt den gränsen här också. Sen har vi gjort ett undantag, för att att det innebär ju att ibland fluktuerar det så att man inte når upp till den här nivån på 10% alltså 7 plus statslåneräntan. Då har vi sagt att då ska man i tre år kunna skjuta det tre år framåt i tiden. Det kan uppstå till exempel tillfälligt att en skola tappar elever. av något skäl. Det kan också vara att jag håller på starta ett företag och inte har fått in tillräckligt många omsorgstagare. I min verksamhet. Det innebär att under tre års uppbyggnadsfas så kan jag se sedan, när verksamheten börjar snurra ta igen den delen det har legat med undervinster, om vi ska kalla det på det sättet. Vi har också sagt att, att om det är så att man något år oförutsett får mer avkastning, alltså man, man får tjugo, upp till 20 procent exempel? Under december månad så kommer det väldigt många asylsökande. och man ordnar boendet. Vi, vi får i den här ersättning från samhället i förskott men vi har inte funnit få in våra personalkostnader förrän i januari månad. Då ska det här självklart kunna användas i, och återföras nästkommande år utan att det här ska leda till några sanktioner. Och då är vi över på kontroll och sanktioner. Det är alltså ett förbud mot värdeöverföring som exempelvis inte marknadsmässiga löner eller hyror. Det kontrollerar man i. Varje juridisk person ska varje år lämna en årsredovisning som är godkänd av revisorer till myndigheten i vår respektive Skolinspektionen som då kan se att man faktiskt lever upp till de här kraven med 7 plus statslåneräntan. Välfärdsverksamheten ska drivas i separat juridisk person och då har vi redan ett kontrollsystem som är självgående. Det är inga nya uppgifter som bör tas fram utan det är de faktiska vi har i bolagen. Sen ska Ifall man då inte lever upp till det här, då kan myndigheten, IVO till exempel, gå till en förvaltningsdomstol och säga att vi vill att det ska betalas en sanktionsavgift för det här. Och då är det förvaltningsdomstolen som dömer ut den. Och avgiften kan vara, då enligt vårt förslag, minst 1 kronor och max 5 procent av omsättningen. Och sen är ju självklart ett sådant beslut överklagningsbart upp till kammarrätten, om kammarrätten beviljar prövningstillstånd också. Vid allvarliga fall, alltså upprepade sådana delar, så kan tillståndet dras in för verksamheten och då försvinner möjligheten att få tillgång till skattemedel. Om vi tittar då på konsekvenserna. Vad innebär det här egentligen? Ja, om jag tar 2014, som är det sista året som vi har kunnat räkna ut siffrorna på, så kan vi se att mellan 4,5 och 5 miljarder, 4 500 till 5 000 miljoner, är övervinster 2014. Som på det här sättet inte skulle gått ut till ägarkretsen, utan istället stannat kvar inne i verksamheten i form av ökade personalkostnader, eller bättre arbetsvillkor eller bättre personalutbildning. Det här skulle då innebära att, att skattemedel används till just som det som de är avsedda till. Mer resurser till löner och personaltäthet. Om jag tittar på de olika sektorerna så kan jag säga att på utbildningssektorn så handlade övervinsten om 715 miljoner 2014. Och tittar vi på hälso och sjukvården så är det mellan 1,7 och 2 miljarder. Och på omsorgstagen och socialtjänsten så ligger det på mellan 2 till 2,2 miljarder. Sätter man över 2,2 miljarder på omsorgssidan så motsvarar det storleksordningen 6 000 anställda. Någonting i den storleksordningen. Det här är ju stora summor om vi jämför med regeringens satsning på, på hela välfärdsområdet på 10 miljarder så är det här nästan halva den summan vi talar om. Och det här innebär också att valfriheten bevaras. Det här förslaget det riktar sig udd mot riskkapitalbedrivna koncerner. Det är de, som är de som egentligen får lite svårigheter i den här där man värderar upp framtida vinster, köper företag till väldigt höga belopp och sätter in det som goodwill i, sin, sin i sitt bokslut, i sin redovisning. De kommer på det här sättet säkert inte vara lika intressanta för riskkapital och andra som vill ha maximal avkastning på kapital. Men den som vill driva verksamhet med normal rimlig avkastning på sitt investerade kapital, den påverkas inte någonting utav de här förslagen. Vi har också ägar och ledarprövningsfrågor. Vi har loven. Uteslutningsgrunder, vi har förenklat upphandlingsregler för sociala tjänster, kapitalförsörjning för idéburen sektor och att utveckla möjligheten att sälja kvalitetskrav. Om vi tar ägar och Ledningsprövningsdelen, så har vi haft en ägarprövningsutredning som har lagts. Och där den utredningsförslag som här ska introduceras innebär att vi ställer krav på kunskap och kompetens för en som ska driva en sådan här verksamhet. På ett skolföretag så är det rimligtvis så att den som är VD, den som är vd för verksamheten, de som sitter i styrelsen för verksamheten, måste ha kunskap om lagstiftning och om de villkor som gäller för själva verksamheten. Lämplighet. Handel och vandel, brott som man har begått tidigare i olika sammanhang, är någonting som självklart då kommer att prövas om den personen är lämplig för att finnas i ledningen för en sån här verksamhet. Men vi ställer däremot inte några krav på ekonomiska förutsättningar för långsiktighet. Där säger vi att här får man garantera sig det med hjälp av en bankgaranti i så fall, fall man ska klara att ha eleverna kvar terminen ut utan att avbryta mitt i en termin eller liknande. Krav på tillstånd för verksamheter som idag inte har tillstånd... Ja, en stort område är Hemtjänsten Den har ingen tillståndsprövning idag. Många av de andra har det. Men Hemtjänsten förs in som en verksamhet som då kommer att vara är Och Verksamheter och boende som omfattas av entreprenadundantaget i SoL... Alltså det är de När en kommun gör en entreprenadupphandling. Då gör man inte prövningen. gentemot den entreprenaden. Och sen är det vissa insatser på LSS. Det som jag nämnde förut, att den som själv anställer sina vårdtagare, den behöver inte då prövas på det här sättet av verksamheten. Vi har också uppdraget att stärka de idébuna organisationerna. Och vi tycker att de gör en viktig, spelar en väldigt viktig roll i vårt samhälle. Och som jag sa, det är en väsentligt större andel i de andra nordiska länderna. Tar vi Tyskland till exempel så är 46 procent av all hälso och sjukvård i Tyskland driven av och organisationer utan vinst. Så att det ser, och Holland ser ut på ett samma sätt ut. Så att att eh, vi kan säga att Det här är ett område som vi viker av med att ha sån liten idéburen och, och Vad är det, det här beror på? Och det som har sagt att vi skulle undersöka Är det brist på kapital? Är det långivare som inte förstår att det här är en viktig verksamhet? Och där har vi sagt att Här, här behöver vi faktiskt se över både upphandlingsregler reglerna och IOP som har lagts fram som ett förslag från den utredning som hanterade de här civila frågorna också. Och, eh om vi tar kapitalförsörjningsdelen, de stora har inte något bekymmer att få fram kapital. Ibland för de mindre så har vi sett att där finns det bekymmer. Och här behöver man faktiskt informera bättre, både till de själva och till de som är långivare på vilka villkor man driver en sån här verksamhet. Och vi har sagt att Tillverksverket borde få en rådgivnings- och informationsinsats att göra på det här området så vi förbättrar förutsättningarna i Sverige. Men däremot så ser vi inte att det är ett generellt kapitalförsörjningsproblem på sektorn. Om vi sedan tar förenklade upphandlingsregler så har vi sagt att vi vill att vi ska tillämpa tröskelvärdet som EU har på, på lagen om offentlig upphandling. Idag har vi i Sverige 500 000 euro, EUs regler 750 000 euro och vi anser att vi ska gå upp till den nivån i Sverige också. Det finns ingen anledning att vi inte använder EUs lagstiftning på det sättet som den tillåter att man gör och framförallt på de här sociala tjänsterna av allmänt intresse, så finns det stort utrymme för att göra mycket mer än vad vi faktiskt gör i svensk lagstiftning. Jag nämnde 750 000 kronors gränsen. Enklare regler vid upphandling av välfärdstjänster. Det innebär att när man ligger under det här värdet på 750 000, har man en väldigt stor handlingsfrihet. Såvida det inte är gränsöverskridande verksamhet, så har man en stor möjlighet för kommuner att själv forma den här delen. Här tror vi också att vi ska se till att vi sprider information om vad som faktiskt gäller i EU-lagstiftningen så att vi gör de här som sysslar med upphandlingarna underkunniga om vilka möjligheter som faktiskt ryms i det här området. Och Vi säger också att det finns möjlighet att reservera kontrakt till idéburna. De som ligger under 750 000, självklart, där har man de den stora möjligheten. Men faktiskt de som ligger över 750 000 euro, alltså 7 miljoner kronor per år, där har man också möjlighet att låta idéburna få försteg, men dock max under en treårsperiod för att då komma in på marknaden och sedan kunna vara med. Och man kan göra samma sak, självklart också, med lovverksamheten. Sen har vi den IOP-verksamheten, idéburet offentligt partnerskap. Det är en samverkan mellan offentlig sektor och idéburen sektor. Om jag ska grovt beskriva det så kan man säga så här att, att om det är så att jag ställer krav på att Röda Korset ska tillhandahålla så här många korttidsboenden, då är det en upphandling. Då kan jag inte liksom prata om det här som IOP. Är det så att jag ger Röda Korset så här mycket pengar för att de driver en verksamhet som de själva rår och bestämmer över och där de bland annat arbetar med att tillgodose övernattningsplatser för eller korttidsboende eller liknande. Men de rår över det. Då är det inte en upphandling, då är det ett bidrag jag ger. Då faller det inte under EUs upphandlingsregler. Så Att den här delen sprida kunskap om vad IOP är i det här mellanrummet mellan den rena upphandlingen och det rena bidraget, Den delen säger vi att den behöver vi väldigt mycket mer information om. Och vi har sagt att, att vi är positiva till den här delen. Och det är Upphandlingsmyndigheten och Myndigheten för ungdoms och civilsamhällesfrågor som framförallt ska på koncentrera sig på och ge det här rådet och stödet. Loven sedan. Eh, LOVen är idag inte i överensstämmelse med EUs lagstiftning. LOVen är inte en upphandling. och Därför måste LOVen göras om. Och vi har tagit fram ett nytt förslag på, på LOV som då står i överensstämmelse med som är ett auktorisationssystem istället. Och det är en helt ny lagstiftning skriven på det här sättet som vi tror är mycket mer funktionell och överensstämmer bättre med lagstiftningen. Den är förenklad och moderniserad och den ger fler möjligheter att utestänga dåliga leverantörer. När någon som begår brott eller någonting annat, vad är det för grund som man ska ha? Det ska vi kunna skriva in i lagstiftningen. Att på de grunderna kan man utesluta leverantörer. Och möjlighet att också att reservera system för idéburen sektor inom Loven som jag nämnde. Det var det som jag tänkte berätta för er. Och allt det här står ju som ni förstår i den här korta promemorian som vi har lämnat ifrån oss. Och nu tänkte jag faktiskt göra så att innan vi tar frågor så tänkte jag lämna över den här officiellt till den som är min uppdragsgivare. Tack för uppdraget och hoppas det är en trevlig läsning och hoppas att jag har hittat de lösningar som ministern frågade efter. Tack så hemskt mycket. Jag vill också tacka utredningen för arbetet hittills och det här är ett viktigt underlag för vårt fortsatta arbete med att skapa ordning och reda i välfärden och säkerställa att skattebetalarnas pengar och används i den Tack. Vi tar några korta frågor, Weimar. Javisst. Vi går över till den lilla logistiska övning som vi har förberett här sen, som vi ska noga oss med. Vi ska oss Repel, du, du pratar om statslåneränta på 3%. procent. Den har inte varit på den nivån sedan maj 2011. Nu är det i praktiken 0%. procent. Så det här taket kommer att hamna på 7 då? Ja, det är alldeles riktigt. Men när vi har räknat fram vacken, alltså den här delen, 10 den perioden då var statslåneräntan 3,21 Så att, eh, om vi räknar fram vacken idag så kommer vacken vara så mycket lägre därför att statslåneräntan är lägre. Så det, Men, det är precis... På den som du säger på år. Från, genomsnittet från 2005 till 2013 så var den 3,21 varför är det mindre komplicerat med vinsttak med kvalitetskrav? Blir det inte mycket krångel även när man ska pröva tillstånd och när man ska kolla företagens årsredovisningar och så vidare? Den här delen är en väldigt enkel del att göra. Dels är det så att det här återfinns i årsredovisningen för varje företag. Återfinns de uppgifterna som vi ska ha. De är granskade av en godkänd revisor. Det innebär att Den myndighet som har att titta på det har ett fullgott underlag, kan göra stickprov, kan se nyckeltalen. Sticker ut. Det behövs ingen stor administration. och byråkrati. Redovisningen är precis den redovisning som en juridisk person själv är tvungen att göra. Däremot, om vi går över på den andra delen, som handlar om kvalitetsdelen så visar jag att den är förenad med mycket stora svårigheter kräver väldigt mycket av administration kräver väldigt mycket tid som tas från lärare och sjuksköterskor till att fylla i blanketter och annat dessutom är den rätt ja, Vad säger du till alla kvinnor som har startat välfärdsbolag med väldigt lite investerat kapital? och nu upplever att det är ett hån mot dem och deras verksamhet? De kommer inte alls att beröras av den här delen i någon negativ del. De som berörs av det här förslaget är de stora koncernerna som köper upp de små företagen där kvinnorna finns till de stora koncernerna som leds utav beröras? Om de Nej. har lite investerat kapital och ändå har ett bra rörelseresultat? Ja, men de, de har, inte de, har inte de här stora rörelseresultaten. De har ganska låga rörelseresultat. Och på den delen, där handlar det framförallt om hur mycket man tar ut i form av lön och hur mycket man tar ut i form av kapitalavkastning. Det är 3.12-reglerna som kommer in på den delen. Den som idag finns för som då att, eller, föräldrar och elever på en kommunal skola inte ska finnas på en privatägd skola redovisningen på enhetsnivå på skolan den hanteras av skolkostnadsutredningen och vi har sagt att när den utredningen har lagt sitt förslag då ska vi titta på enhetsdelen också här svårigheten här är att vi har inte någon en definierad enhet för till exempel hemtjänsten det behöver göras ett ganska stort arbete för att bestämma hur ser enheten ut som bedriver verksamhet kanske i olika kommuner och på olika ställen. Det har varit skälet till att vi har sagt att vi vill avvakta skolkostnadsutredningens förslag för att sedan ska den här frågan kunna tas upp till en ny prövning men det måste göras ett arbete före det. Hur ser du själv på som van politiker och, och tänkande människa på möjligheten att de här förslagen någonsin kommer att genomföras? Jag tycker att det här är väldigt kloka och bra förslag. Jag förstår inte vilka det är som har något emot att vi får mer av resurser i skolan. Att skattepengarna används till att ge bättre kvalitet i skolan. Att skattepengar används till att att där vi ser att vårtagarna, eller vårdgivarna hur de sliter och inte hinner med. Vi får ju rapporter dagligen om den delen. Hur skulle man kunna säga nej till att ytterligare ha 5 6 000 till skulle kunna hjälpa till? Och ge äldre trygg omvårdnad? Men finns det något i utformningen av dina förslag som gör att det skulle vara politiskt mer realistiskt att få en majoritet i Sveriges riksdag än vad vi har hört hittills? Jag tycker att jag kan se att både befolkningen som i helhet och faktiskt också en hel del av utav, utav de stora direktörerna ser att det ligger något väldigt klokt och bra i det här. De ser att det här är logiskt och, och enkelt. Jag tror att folk i gemen gillar inte att skattepengar som jag har till en viss verksamhet blir en sektor med den högsta avkastningen på eget kapital. i samhället. Jag tror inte att Vi ska slarva med skattepengar. på det sättet. Två frågor. Det ena är Hur ser ni på risken för att välfärdsföretag läggs ner? med de här vinstbegränsningarna? Och den andra för, eh, frågan är när det gäller operativt kapital kan du förklara lite mer var utöver de här kanske 50 000 man lägger in startkapital, kommer det omfattas av operativt kapital? Ja, det operativa kapitalet det är de tillgångar du har i verksamheten. Det kan vara aktiekapitalet. Jag kan ha lånat upp kapital också till själva verksamheten. Det kan faktiskt också vara goodwill som finns i företaget, därför att det företaget har köpts av ett annat företag. Så den goodwillen som ligger på den nivån på företaget, den är det operativa kapitalet. Jag kan inte se att det här leder till en nedläggning av verksamheter. verksamheterna. De Företag som om de kallas dotterbolag eller vad de kallas, de driver ju en sund verksamhet och har en bra avkastning på det kapital som arbetar i företaget. Däremot så kan man säga att koncernen kanske har värderat dotterbolagsaktierna väldigt högt, därför att de har räknat med att man ska ha så här stora övervinster. också i framtiden så att Där kan det bli aktuellt att få skriva ner aktievärdet på dotterbolagen. hos modern Och, Men det innebär ju inte att det påverkar själva verksamheten. Däremot så kan jag mycket väl tänka mig att jag det leder till att ett antal av de bolag riskkapital som är inne i den här sektorn för att här får man så väldigt bra avkastning på kapital att de söker till andra sektorer som ger sån här avkastning. Varför skriver du att kommunerna ska ha beredskap att ta över verksamheten? Ja, det måste man ju alltid göra. Det kan ju finnas, vad skulle du vara? För, jag har svårt att se själv vilken du skulle vara. Men om du skulle leda någonstans. För kommunen måste idag ha beredskap för att ta över när en verksamhet går i konkurs. Det här leder till mindre risk för konkurs, som jag ser det. Idag har vi större risk för konkurser. Tack för det. Det är den sista. Sen så ja. går vi över till de här Att LOV inte längre ska ses som upphandling, innebär det att kommunerna kommer kunna ställa krav på kollektivavtal och sådana saker? Blir det större frihet i hur man utformar sina förfrågningsunderlag? Ja, de kommer att kunna ställa de krav som du ställer i övrigt också, EU-lagstiftning, både sociala krav, miljömässiga krav och vad man brukar säga kollektivavtalsliknande förhållanden brukar man väl säga i lagstiftningen. Inte kollektivavtal? Inte kollektivavtal. Nej, men Det är så här att lags, EU-lagstiftningen... Alltså I Sverige har vi gått runt den delen genom att säga att, att det ska vara kollektivavtalsliknande förhållanden eftersom eh, kollektivavtal på det här sättet inte är känt i alla länder. Eh, en del arbetar ju med lagstiftade minimilöner och sånt istället för kollektivavtalsmässiga löner.